Jajamensan, då hälsar jag hjärtligt välkomna till Eurotracken här på denna sändning. Och vill du prenumerera på min YouTube-kanal, då kan du trycka på prenumerera-knappen. Så jag vill ha lite mera följare som följer mig och sitter och kollar på mina videosar. Ska vi se vad vi ska göra för dagens körning. Godsmarknaden. Vi ska se om vi hittar någonting från Åbo. Till Tallinn. Så, då brummar vi till och hämtar lastet. Kör vi nya DAFen. Nips. Så där gör man inte.
Jo. Gå och finna vagn. Och så ska vi hämta lite last. Och köra en båt. Så där, då har vi hämtat lasten. Då tar vi och brummar iväg.
och svänga. Här ska vi ta och göra. Och så ska vi svänga här uppför. Vinrutetorkarna på. Thank you.
Och regnet är bara isen ner.
Så, då ska vi till Tallinn. Och då var vi framme i Tallinn.
Så där då var vi snart framme. Vi ska se vart vi ska ställa. Nej. Ja, vi ställer oss där. Så där. Tyckte du om den här videon som du såg, då kan du trycka upp en tumme upp. Och tycker du inte om den här videon, då trycker du ner en tumme. Och sen kan du följa mig på Instagram. Så följ mig på Martin Jonsson på Instagram. Och nu tänkte jag ta och tacka för mig, och sen hörs vi och ses på återseende.